Vi ska visa hur man förstör en sjö på 140 sekunder. Det är sista chansen på den här kongressen. Ja. Då börjar vi längst upp i norr. 1857 öppnade zinkgruvan. Zinkgruvan. Här kommer det massvis med tungmetaller drivandes med strömmarna. Ända ner hit till Motala. Motala, där har vi en torpedverkstad. Började 1941. Torpeder sköt man ut här och här och här. Och varje torped så har de kopparlinor för att styra den. Och det ligger tjocka högar med kopparlinor på botten. Lite längre söderut, Hästholmens skjutfält. Här har man skjutit ut i sjön sedan 1920. Här har det inte bara bullrat utan helsike, utan här ligger det granater i tjocka högar hela vägen. Och bullret, det har låtit ända hit och hända hit och nästan ända ner i magen på Bengt. Ja, efter kriget blev det en massa ammunition över, så det sänkte man någonstans i Vättern. Det sänkte man här, när det är lite djupt. Och jag känner han som var med som var ung grabb. De var tvungna att slå sönder lådorna med kvicksilver innehållande granater. Och då rann det så mycket kvicksilver på akterdäck så att det var som en spegel. Men det var inga problem. Med två hinkar vatten så sköljde vi av det där direkt. Inga bekymmer. Ja. Idag så håller man på att försöka öppna en gruva norr om Gränna. Här är den. Och den kommer bli ännu större. Den kommer bli större än Omberg. Och då pratar vi läckande dammar. Och vart rinner vattnet? Till Vättern förstås. Ja. Sen har vi Munksjö pappersbruk som har hållit på sedan 1898. Ja, de hade lite problem. Sjöfåglarna dog direkt när de landade i Munksjön. Så att då tyckte de att vi spär ut det här med lite Vätternvatten. Då dog alla fiskar ända upp till hit. Och det dröjde 15 år innan det var någon som vågade sig dit igen. Nu håller Försvarsmakten på att söka om tillstånd att få skjuta jättemycket mer. Bland annat på Hammarens flygskjutmål ute i sjön. Man ska öka från 1000 skott till 69 000 skott om året. Här kommer det bullra. Och alla som bor här i Vadstena, de får hålla i sina pinaler för de ramlar av från hyllorna för vibrationerna är så starka. Så det är samma där, Bengt. Jag får rita på dig snart. Och ljudet går ända bort till Tåkern. Och strax ovanför där finns Kråks skjutfält. Där har man kört med stridsvagnar och ställt upp sig och skjutit rakt ut i Vättern. Tång, pang. Sen 1943. Här. Och nådde den som är ute och fiskar här. Då åker man dit stenhårt. Karlsborgs flygplats, strax intill. Det är idag fullt med den här giftiga PFAS-ämnena. Alltså det här som är brandsläckningsskum som läcker ut i vattenskyddsområdet. Och inte nog med det. Det här flygplanen passerar i en stor åtta så här. Och då kommer JAS-planen alldeles där folk bor. Hästholmen, Omberg, Vadstena. Alla kommer höra dem tydligt. Ammunitionsfabriken vid Karlsborgs fästning har hållit på sedan 1870. De har fortfarande tillstånd att skjuta ut i sjön. Där provade man ut Vasas kanoner. Då snackar vi historia. Hela förra våren så sköt försvarets batterielverk norr om Karlsborg ut granater. Hundratals spränggranater. Varje granat väger 40 kilo och har en sprängkraft motsvarande 68 dynamitgubbar. Det är det. Boom! Pang! Så låter det här. Jädrar om man är ute i båt. Löständerna ramlar ur. Jag lovar er. Och lite längre norr har vi Aspa pappersbruk. De tvingade vi att stoppa med sin klorblekning för några år sedan. Så det är alltid något. Så vi har en del framgångar. Ja, de kom fram och tackade mig. Hade inte vi stoppat dem och bett dem att göra om sin produktion, då hade de inte funnits här idag, sa de. Så att de var jätteglada. Men det här pågått sedan 1800-talet. Nu är det dags. Nu är det 2000-tal. Nu får det bli slut på detta. Men du, här är något ställe. Här är inte tillräckligt förstört ännu. Vi kanske skulle dra igång någon verksamhet där. Tack ska ni ha. Tack. Hej.